Insatstiden för ett hjärtstopp är mycket kort när man går den här delen av landet. Framstupa sidläge eller säkert sidläge, och Pia visar upp masken när den ser ut på det där viset. Det finns andra enklare former, men det är alltså det här som förekommer i polisbilarna. Vi ska se på vår nästa moment här. Oj, Pia! Här kommer en kille. Det är en uppvisning här, du kanske kunde... Ja. Vi fortsätter ännu. Carina! Ta tacken! Ja, det var ju tur att vi var uppvärmda. Ni kan väl bara lägga honom åt sidan lite grann så vi kan fortsätta. Ja, så här fort kan en situation faktiskt uppkomma för en polisman. Det är sekundsnabbt som man måste reagera. Och med detta så tackar vi för oss och gör en liten avslutningsgest även för teknik.